tar in på den första underrubriken. Varför andlig återställelse är så viktig. Vi lyssnar på paragraf 9. Låt oss se saken ur ett historiskt perspektiv. Kristna under det första århundradet fick många andliga välsignelser. Men Jesus och apostlarna förutsåg att sann tillbedjan skulle förvanskas och försvinna. Så hörni, vad lärde ni er ikväll på mötet? Att inte sova på mötet. Och att inte leka på mötet. Bra! Varför ska vi lyssna under mötena? Tänk om Noah inte hade lyssnat när Jehova förklarade hur han skulle bygga arken. Så var det inte. Nej, det har du rätt i. Han lyssnade och det räddade hans liv. Om vi också lyssnar kan det rädda vårt liv. I första Moseboken 6:22 står det: och Noa grep sig an med att göra i enlighet med allt som Gud hade befallt honom. Han gjorde just så.